vad som hände den allra första julen. Allt började i en stad som hette Nasaret i landskapet Galileen. I staden bodde en ung flicka som hette Maria. Hon var trolovad, förlovad med en man som hette Josef. Sent en natt, då stjärnorna lyste på himlen och det var alldeles mörkt, så kändes det i luften att något stort var på gång. Maria låg och sov i sitt rum. Thank you.
Men ingenstans kunde de hitta ett rum för natten. Trötta kom de fram till ett värdshus. Snälla värdshusvärd, skulle vi kunna få ett rum för natten? Det är sent och min hustru ska snart föda. Nej tyvärr, alla sängplatser är fullbokade. Finns det inte ett enda ställe till rum? Jo, ni skulle få kunna låna stallet under natten. Det ligger där borta. Tack så mycket. Thank you.
Vart fanns han? Men stjärnan lyser ju där uppe i ett träd. Det måste vara i slottet som den nya konungen fått, eller hur? Ja, klart en kung finns i slottet. Vi går dit, kom med här. Kungabarn. Om ni hittar något barn så vill jag veta om det. För här finns bara en kung och det är jag, Herodes! Okej, Herodes. Du ska se till att hitta det nyfödda barnet och komma med dig till dig. Kaspar, Baltasar. Min magkänsla säger att Herodes har något i görningen. Va? Nej. Han vill hylla det nyfödda barnet, precis som vi märker om. Var inte så paranoid. Ja, men kom igen nu. Vi måste hitta konungen och stjärnan oavsett om vi ska berätta för Herodes eller inte. Stjärntydarna fortsatte att följa stjärnan. Och i en dröm talade Gud till dem och sa att de inte skulle återvända till Herodes utan ta en annan väg hem. En bit bort, över en stall i Betlehem, lyste stjärnan. Och alla ville hylla det nyfödda barnet med presenter och gåvor. Rökelse, myrra och guld. Ja, alla ville hylla Jesus, Guds son. En frälsare och kung hade fötts. Thank you.
vara för oss att säga från oss alla till er alla en riktigt god jul.